Ja, då ska jag visa hur man gör när man lägger till ett Google-platsmarkör för att sedan kunna exportera iväg det här till elevernas mobiler. Vi befinner oss här på Smedingeskolan i Fjärås, strax utanför Kungsbacka, som i sin tur ligger strax utanför Göteborg. Här har vi taket och vi ska göra då en egen karta här. Vi befinner oss alltså i Google Maps, som jag kan hitta på maps.google.se. Och man ska vara inloggad och man ska sedan då gå till mina platser. Och här kan man då välja skapa karta. Här. Då klickar vi på den. Och så skriver vi det om en runda runt Smedinge skolan dag 2 skriver vi. Så kan vi välja om vi vill skriva en beskrivning. Vi väljer den att det är offentlig i det här fallet. Sen är det att ta en platsmarkör här. Man trycker först på den och sen så drar man den. Och jag vill lägga den här vid tennisbanan här borta. Så jag släpper den där. Och här skriver jag då vad det är för någonting. Så, och här kan jag då lägga min text. Din uppgift är att beräkna omkretsen på tennisbanan. Sådär. Och sen så trycker vi OK och sparar. När du sedan vill sprida den här så trycker du på länken här uppe. Och här får du fram då den här, och där kan vi smidigt ta en kort webbadress, så får vi den där. Och den kan man då ge till eleverna eller sätta upp en QR-kod eller vad man vill. Det är det hela.